3505 eller 4305 eller 4306, är det så? Jo. Vilket tal ska jag stå i rutan? Ser så här. 7, multiplicera med rutan. Och där är x till. Och där med 5. Och där med 1 är lika med 21. X är där med 36. Ser ni att x kvar 35 är 21. Så det här måste vara 3x. Så det skulle se så här 7. Multiplicera med 3x. Och där med 5. Och där med 1. Är lika, i parentes först, är där med 1 är lika med 21x, är där med 36. Ska vi multiplicera in så har vi 21x, så multiplicera in också, är där med 7, multiplicera med 5, just det. Jag skulle ha gjort det innan. Här. 7 gånger 3. X. Är där med 1. Är lika med 21x är där med 36. Vi får se om det blir lika. 21x är där med 35. Där här är 35 plus 1, 36. Och då lika 21x är där med 36. Som vi har haft från första början. Så ruta skulle stå 3.